Det här är Marielle och det här är Caroline. De jobbar med forskning och innovation på strategiavdelningen. Och du jobbar som trainee. Kan man säga att man jobbar som trainee? Det måste man kunna säga. Ja, det här året så jobbar jag som trainee. Ja. Det betyder att jag varannan vecka jobbar med forskning, innovation och digitalisering. Mm. Och varannan vecka så reser jag för att lära känna organisationen. Och det, låter ju det låter ju superroligt. Ja. Allt från hur vi bygger väg, hur vi är ute i järnvägen. Och få träffa jättemånga medarbetare. Aha. Ända upp till ledningsgruppen och förstå hur allt det hänger ihop. Let's go.